Då har vi besökt Corsair här på cs mässan och de har en svit på The Venetian vilket är ganska vanligt för många företag. De visar upp väldigt mycket gamingprodukter. Dels deras vengeance lineup både och möss och headsets. Och även det här märket de köpt upp, Raptor, som är lite mer instegsgaming. Men något som vi fastnade väldigt mycket för är deras nya mekaniska tangentbord K95, som är uppföljaren på K90. Vi testade ju K90 förut, vi tyckte inte så jättemycket om det. Dels då för att det marknadsfördes som ett mekaniskt tangentbord. Dock så var inte alla knappar av mekanisk typ, utan vissa var Rubber Dome. De här makroknapparna här på sidan var Rubber Dome. Nu har Korsaira gått tillbaka lite till ritbordet och lyssnat på kunderna, fått lite feedback och gjort om alla tangenter med Cherry MX Red. Så även de här makrotangenterna är nu sådana. Så det är en väldigt trevlig uppgradering. I övrigt så är det nu i svart. Svart-eloxerat. Ser lite finare ut tycker jag än det här silverfärgade. Och dels kan man även styra lite av bakbelysningen. Om man trycker på en knapp här så kan man släcka ner tajenter lite som man vill. Det här går även att programmera i profilen med Corsairs mjukvara. I övrigt så är det i princip identiskt med K90 som man inte tyckte om just de nackdelarna med K90 som vi har tagit upp innan så borde man nog gilla K95 lite bättre. Det finns även en riktig god sak lite längre bort här som verkligen faller mig i smaken så vi ska stiga bort det. ska vi kolla på den också. Det ryktades att den skulle finnas här och visst fasen gjorde den det. Obsidian 900D med kodnamnet Godzilla och visst är det en riktig Godzilla som står här bredvid mig. Det är ett otroligt stort chassi. Vi kan gå igenom lite vad som finns för platser. Vi kan börja med fläktplatser och platser för radiatorer för många vill ju köra vattenkylning i sina gigantiska chassin. Här i taket finns det plats för fyra stycken 120 mm fläktar. Det vill säga två stycken 240 mm radiatorer eller en enda stor 480 mm radiator. Här i fronten kan man få in en 360 mm radiator då det finns tre stycken 120 mm platser här. Och även här i sidan på den här luckan här så går det att få plats med en 240 mm radiator. Så det är väldigt, väldigt mycket plats på kylningsfronten måste jag säga. De här hårddiskburarna är av modulära typen så de går att flytta runt lite beroende på hur man vill sätta dem. Det följer med tre stycken från början, för det finns alltså plats för nio stycken hårddiskar eller 2,5 tums SSD-enheter. Det går att köpa till två stycken burar till som har plats för 15 stycken och de går alltså att möblera om lite här. Ja, lite beroende på hur man vill göra med utrymmet. För att ha alla burarna på plats måste man dock ha lite grundare nätar för det får inte plats med det här AX 1200 it som sitter i här nu. Och när vi snackar om nätaggregat måste jag även säga att det får plats två stycken nätaggregat här chassit. Bara så ni vet det. Här vid moderkortet så finns det plats, och plats för HP-ATX vilket är en väldigt, väldigt stor moderkortsstandard. Det bör räcka för de flesta entusiasterna. Om man har ett nätaggregat med lite kortare 8 ganska vanligt skickar jag även Corsair givetvis med en sån som går runt så det är inga problem med att räcka upp hela vägen hit. I framkant har vi två stycken USB 3.0-portar, vi har fyra stycken USB 2.0-portar och in och utgångar för ljud. Och Hela frontpanelen är en väldigt svart svartallerad aluminiumplåt. Väldigt, väldigt snyggt. Obsidian 900 förväntas kosta 350 dollar ungefär, vilket placerar i ungefär samma segment som Cooler Masters Cosmos 2. Lanseringen väntar mars-april ungefär, så det återstår att se om vi får testa den här lilla bästen snart.